honom att sluta med sina experiment, men han vägrar. Jag har inte sett pappa på 7 år nu. Han lämnade allt för sina experiment. Gordon, om du ser det här, kan du snälla bara komma hem? Snälla. Välkomna till en ny video! Och idag ska vi göra något av det sjukaste jag någonsin gjort. Nej, jag snackar återigen inte om att skaffa flickvän, utan det blir dags för Gordon testar sjuka saker i sin lägenhet för sig själv. För idag ska vi lägga ner 10 saker i julmust, vilket kanske inte låter så konstigt. Men saken är att vi ska låta det ligga där i 30 dagar. För jag tror nästan alla någon gång undrat: oj, tänk om jag tappar ner något julmusten och sen råkar det glömma där i 30 dagar utan att plocka upp det. Vad händer med sakerna då? Jo, det är exakt det vi ska ta reda på idag. För på den här kanalen, we're making history. Så innan vi börjar lägga ner den första saken i julmust, jag blir så sjukt glad om du prenumererar och får tidslockan och lämna en liten... Åh, oh, fan vad det måste lämna. En liten like, kanske. Om jag får göra en ren gissning, som ja, sagt, det kanske de var, mister vet allting bäst här i världen. Och som vanligt har vi en shoutout i början av videon och en i slutet. Och veckans första shoutout får till ingen mindre. Och nu har det blivit dags att lägga ner den första saken i burk nummer 1. Och vad har vi där om inte... sallad. Gordon. Det där är inte sallad. Oh, Oskar. Det är choklad. Vad är choklad gjort av? Ja, kakao. Exakt, kakao. Och kakao utvinns från ett träd som är en planta. Därför räknar jag choklad som sallad. Så kom ihåg, ät era grönsaker. Alltså det här är något jag verkligen tror på, att ingen har tänkt på det tidigare. Tänk er mjölkchoklad med julmussmak. Alltså Marabou, om ni kollar på den här videon, anställ mig som... Nej, ni behöver inte anställa mig om ni inte vill. Och nu i burk nummer 2 har vi inget mindre än slime. Och vad vet jag om slime? Ingenting. Så jag tänker vi slänger ner skiten och så ser vi vad som händer bara. Och nu i burk nummer 3 ska vi lägga ner... Vadå? Jo, mormors favorit. Jag pratar såklart om chili cheese. Och nu i burk nummer 4 har vi ingenting mindre än en fullt fungerande klocka. Och det här blir lite spännande, för egentligen blir det bara som ett experiment att se om Casios klockor lever upp till det de säger att de ska göra, vilket är klara 30 dagar i julmust. Det kanske de aldrig har sagt, men... Så, vi kör! Vänta, va? Vart tog klockan väg? Jag tror det bäst jag ringer SJ! De spårar ju ur! Nej, jag skulle bara göra en snygg liten övergång till burk nummer... Nummer 5! Vilket är ett SL-kort. Och alltså det här experimentet kommer bli sjukt spännande. Gordon. Det finns ingenting spännande med ett SL-kort. Det enda spännande kortet som finns är den här bilden på dig från när du var liten. Du skulle bara våga visa det där för... Alltså, jag gör det där för mig om du kan. Alltså det här kommer bli sjukt spännande. För jag bara fyller på det här kortet med lite resor. Om det här kortet fungerar efter 30 dagar i julmust, alltså då tar jag tillbaka allt jag sagt om SL. Nej, inte sagt så jävla mycket, men vidare till nästa punkt. Och nu i burk nummer har vi ingenting mindre än nudlar. Och de här nudlarna är faktiskt med smak av mig. Biff. Gordon. Var inte det... kyckling. Ja, det smak. Kanske. Det är som kanske var kyckling dina ben i alla fall. Hör talas om. Lägg dig. Aha, jättekul. Gå och lägg dig själv. Och nu i burk nummer 7 har vi ingenting mindre än studslera.
Och vad studslera är för någonting har jag ingen aning om. Så jag tänker att jag ska tydligen vara någon lera som studsar, tror jag. Så där, då har vi alltså leran här. Sen tror jag bara man sätter ihop dem så här och gör dem till... Ah, det blir en studsboll. Och saken är, vi ska se hur mycket den studsar nu. Och sen ska vi jämföra med hur mycket den studsar efter den har legat i kola i... Julmust, menar jag. Så ger den väl ett försök så ser vi. Den kan inte studsa. Jag ska inte kunna studsa. Och nu i nästa burk, nummer 8, har vi ingenting mindre än Viktor! Ja? Har du sett grejerna till burk 8 någonstans här? Nej. Ja, de ser jag dem här igår. Ah, jag hittar dem! Här har vi pepparkakorna, Gordon. Kom upp med dig. Yes! I alla fall i burk nummer 8 ska vi alltså lägga pepparkakor, pipparkakoria, brunkager. Och se, vad händer med de här efter 30 dagar i julmust? Själv tror jag att det är... Fan, kan du finländska? Jag kan mer än du tror, min son. Själv tror jag inte på den här kombinationen. Det kanske blir gott, men jag måste i alla fall pröva och smaka. Vidare till nästa punkt. Och nu i burk nummer 9, den näst sista burken, har vi vadå? Pommes frites. Köpte inte lite mycket julmust, Victor? Bättre för mycket än för lite, som man brukar säga. Sant, bra sagt. Man har ingen aning vad som kommer hända med någon av de här sakerna i julmust. Det kan ju... Det här är forskning på ny nivå, skulle jag säga. Harvard, if you're looking in this video, you can please contact me down in my mail. Gordon! Det är större chans att grannen här uppe skulle kissa på mitt huvud nu än att du kommer in på Harvard. Men kan jag få drömma i alla fall? Micke, vad fan, Micke! Micke! Jag kom inte bara in på Harvard. Jag studerade, träffade vänner och jag kom även ut därifrån. Med betyg jag bara kunnat drömma om. Och nu har det blivit dags för burk nummer 10. Och vart är den, kanske ni undrar? Nu, kolla på det här. Och nu ska vi se om någon av er kan gissa rätt på vad tror ni kommer ligga i den här burken i julmust i 30 dagar. Och för till vår sista akt ska vi lägga Kalle i julmust, ja, men det i 30 kan... dagar. Oskar, det kan du inte göra. Vadå då? Det är ju en hund, det är ju en levande varelse. Det är en organism. Alltså, då får vi hitta något annat då. Men kolla, han är ju ledsen nu. Ja, då får vi hitta något. Vad ska vi ta då? Nu förstår du, det är det här jag byggt upp för alltihop. Ja, då får vi ta något annat då. I burk nummer 10 kommer vi lägga Viktors skor. Men och det här... Nej, du kan inte ta mina nya skor. Viktor, för att komma någon vart i forskningen krävs det en del uppoffringar att göra. Nej, på riktigt, du kan... Viktor, Ernst, har du någonsin sett honom gå i skor? Ja, men då ska jag aldrig göra Gucci-skor. Vet du varför Ernst aldrig går med skor? Nej, inte jag heller. Om jag ska gissa, tror jag att de här... Det här är Stan Smith-modell. Jag tror att de här kommer bli fett snygga. Jag tror de kommer få någon så här brun färg, så här luktar riktig jävla must. Julmust. Den här gången hade du tur, Kalle. Perfekt. Och vad som kommer hända? Det är ingen som vet. Jo, jag vet vad som händer med skon. Och det här, det är helt sjukt. Ja, men nu pratar jag inte med dig, framtidsgården. Nu, det är klart du vet. Du... Vad hände med mig under de här 30 dagarna egentligen? Vad tror du kommer hända? Ja, att du får köpa nya skor till mig. Yes, och sådär. Nu ligger alla saker i sina burkar här. Och nu är det dags för sanningens ögonblick. Nu ska vi hälla i lite julmust. Det jobbiga med sådana här experiment är bara att man måste vänta så länge innan man ser resultatet. Det är lite som att man ska få barn. Man måste vänta en jävla 7-8 månader längre. 22, tror jag. 22. Ja. Vi kanske inte ska hålla på och leka med sådana saker, Victor. Vi kanske skapar något vi inte vill skapa nu. Sådana då? Jag tror den kommer bli snyggare skon än vad det var innan, Victor, så du kan vara lugn. Jävlar vad skummar. Yes! Och sådär, nu ligger alla 10 saker i julmust. Och alltså, får jag inte Nobelpriset nu, då är det riggat. Hashtag Nobelpriset är riggat. Kolla! Nu är det tisdag 10 november, 8:01. Så alltså, om en månad... Tisdag, 8:01. December. Så får jag ta upp de här sakerna och då, alltså vad som har hänt, jag har ingen aning om. Och nästa gång vi ses är det snart jul, så ho ho ho. Vi hörs, ha det bäst.
Ciao! Victor, de kunde vara hos dig, va? Välkomna tillbaka till Gordon testar att lägga 10 saker i julmust. Och idag är det den 12 december, alltså gått lite mer än 30 dagar, lite mer än en månad sen sist vi såg. Så jag tycker det är dags att vi tar och tar reda på vad som har hänt. Och saken är att jag minns typ inte ens vad vi la ner de här burkarna. Så jag, det kan vara helt fel ordning och allting nu. Men jag tänker att vi börjar direkt med första burken här. Är det här pepparkakorna eller vad är det? Åh, fy fan. Luktar illa? Nej. Du vet vad du borde göra? Du borde röra runt och sen dricka. Det känns som peppar. Det här blir ju typ pepparkaksteg. Åh, fy fan, vad har hänt? Vad får jag med att smaka på det här, Victor, på riktigt? Ingenting luktar illa. Jag tror det ska hända. Vad som helst kan ha hänt, Victor. Men ta ner! Ah, det är ju ont! Ah! Ah, det sticker i munnen på dig! Hörru, driver du? Nej! Nu gick det över. I början, det gjorde ont. Men skämtar du? Ah, det gjorde ont som fan i början, det är ont på tungan. Vad ska det driva? Nej, nej, det är inte driv. Vad fan, vad är det som ska göra ont? Jag vet väl inte. Okej, på en skala 1-10, går de testar så får de här pepparkakorna i julmust 3,5. Det är ju redan ont i magen på riktigt. Jag kommer inte kunna smaka om jag är tjock. Alltså det där är inte det som gör att du får ont i magen. Vad är det som gör att jag får ont i magen? Ja, men ditt sorgliga liv kanske. Yes, sådär! Nästa burk på tur och det här ser jag vad det är för någonting. Det här är Marabon och den här tror jag på. Det här är nice. Kolla, vad fan har hänt? Vad är det för prickar? Det är ju inte, det är ju varken prickar i Marabou eller i julmus. Vad är det här för någonting? Tror man inte? Du måste ju smaka. Okej, okay, kommer inte upp någon mer video efter det här, då vet vi varför. Nej. Stäng mun när du tar. Kolla hur det ser ut. Åh, man vill inte se. Nej men det här är inte choklad längre. Det här är något annat. Zooma in. Det här är ju något. Det ser ut som bajs. Ja. Det är grått. Det smakar inte choklad längre. Det smakar inte julmust heller. Jag vet inte fan vad det där var. Men du måste lära dig tugga med stängd mun. Ja, men tugga det här med stängd mun. Det här vill jag tugga med så öppen mun jag kan. Okej, på en skala 1-10 så får den här få 2. Jag vet inte fan vad det här är. Vad som har hänt med det här. Kanske finns en anledning till att det är ingen annan som har testat det. Vi går vidare till nästa burk. Yes, sådär, nästa burk. Och i den här kan jag se nu att vi har nudlarna som var med smaka mig. Biff. Du har kyckling eller? Men de här måste man, nej, måste man inte koka. Ja, det var det jag trodde också. De här behöver man inte koka. De här blir ju mjuka. De här är färdiglagade. På riktigt. Kolla. Jäklar. Vad är det som har hänt? Va? Nej. Det här kan vara vår första steg till Nobelpriset. Kommer vi bli rika? Jag tror det. Det går så mycket tankar i mitt huvud nu. För det första trodde jag att man var tvungen att koka nudlar för att de skulle bli tillagade. Men det räcker med att lägga dem i julmust i 30 dagar. Ska jag smaka? Ja. Det här tror jag på. Tänkte jag. Tugga med stängd mun. Men hur äter du? Det är gott. Mm. Va? Ja, nice. Alltså det var inte jättegott. Alltså du kan inte tugga med stängd mun på riktigt. Ja, men vem vill tugga det här med stängd mun? Jag prövar alltså, tugga det. Du kan ju inte. Rekommenderar du det här till andra? Nej. På en skala 1-10 på det här. Det slutar nog på en 2 ändå. Nej. Ska du gå hem? Yes, sådär! Då är det dags för nästa burk och den här. För det första vet jag inte ens vad det är. Vad är det? Vad är det här? Okej, vänta, vi öppnar. Nu kan inte vara så att jag öppnar den här. Vad ska hända? Jag vet vad det är. Det luktar gott men giftigt. Vad är det? Det är studsbollen. Jaha, den har smält helt. Kolla här. Är det som grädd? Studsgrädde? Vi skulle jämföra hur bra den studsade nu efter 30 dagar i julmus med förut. Jag tror att... Den inte kommer studsa vad djur. Det studsar ingenting. Där har vi svaret! Studsbollar studsar mindre efter 30 dagar i julmust. På en skala 1-10! Nej, men det måste ju bli 0. Det studsar ingenting. Då kör vi nästa burk då! Jag har ingen aning om vad som ligger, vad vi lagt ner i den här. Det var ägg, tror jag. Vi lagt ner ägg, eller? Okej, vi öppnar och kollar. Det känns asäckligt! Men tar... Vad fan är det? Försiktigt, vad är det för något? Vad är det för något? Är det köttbullar som har svullnat som... Men la vi ner köttbullar? De är hur stora som helst. La vi ner köttbullar? Jag minns inte. Smaka vad det är om det är. Eller är det... Smaka vad det är. Kolla hur det ser ut. Nej! Vet du vad det är? Nej. Det är chili cheese. Är det? Ja, jag känner det på lukten. Aha. Va? Ska vi öppna den? Ja, dela på den.
Vad har hänt? Det ser ut som en köttbulle. Det ser inte ut som chili cheese ens. Vänta lite här. Folket där hemma sitter och undrar nu hur det kommer smaka. Och du är den enda som har svaret. Tänk på det. Tänk hur utvald du är. Det är sant. Behöver du en mer motivationssnack? Ja, säg massa så lägger på mäktig musik. Du är snygg, cool och stark. Smaka nu. Säg något jag inte redan vet. Nej, det är ju säkert asig, Victor, det här. Vi vet inte ens om det är chili cheese. Jag har aldrig känt något så konstigt i munnen. Det här är inte bra, Victor. Nej, ja, det här är inte bra. Vad trodde du? Trodde inte du så? Jag spelar själv. Det smakar kött. Och det är inget kött i det där. Jag kan... Kolla, filma dig själv. Nej. Ta bort det. Filma dig själv. Nej, men smak, Victor, kan inte du smaka? Nej, jag kommer aldrig i mitt liv smaka. Jo, smaka, snälla. Nej. Jo, nej, lite. Nej, fy fan. Snälla, ta en liten sked. Bara en tesked, bara lite. Snälla. Nej. Ta en tesked, Nej, jag kommer inte. Jo. Det där är fan det vidaste sätt. Alltså, vad är det som har hänt? Det kliar i halsen. Alltså, det är kli, allergikli. Men vad? Är du allergisk mot ost, eller? Det här är inte ost längre, Victor. Det här är inte ost, det smakar kött. Alltså det här... 1 av 10. 0,00. Nej, på riktigt, det kliar i halsen, jag måste dricka någonting. Jag får ta rysning. Det här är inte bra. Sådär, vidare till nästa burk. Och vi lägger den förra burken bakom oss nu. Den hela chili cheese förstörde min hals. Som jag inte heller, det är grönt i botten. Det här är slime. Ja, det här är slime. Det här är slime. Fan, spännande att se det här. Gul med slime. Oj, nej, det här smält också. Kan du hålla i det? Nej, jag rör runt. Nej, det har försvunnit. Det är typ ingenting. Okej, det här hände ingenting. Det var inte roligare än det där. Nej. Det var lite grönt på botten. Ja, där ser ni. Lek inte med slime. Så här kul är det. Inte alls. Vidare till nästa burk. Ja, vi går vidare till nästa burk. Och den här ser man inte ens vad det här är. Så här vågar jag inte ens om jag vågar stoppa ner handen. Det är lite läskigt att stoppa ner i någon hand. Oh, det här. Vet ni vad det här är? Det är inte klockan. Nej. SL-kort. Det är ju som precis innan. Lite mjukare. Det är inte en någon. Vilken kvalitet. Det där måste ju funka. Ja, SL. Det är numren och allting finns kvar. Okej, vet ni vad vi gör? Eftersom det här kortet fortfarande... Det är ju sjukt. Det är precis som innan vi lade ner det. Så jag tänker så här. Det är dags för Gordon testar. Vi sticker direkt och kollar om det här kortet funkar. Jag tror på riktigt att det kommer funka, men... Vilken kvalitet, alltså. SL. Ni är överraskade. Yes, sådär, vi går vidare till nästa burk. Och den här vet jag faktiskt vad det är i. För i den här är en klocka. Och det som ska bli mest spännande nu är att se om den fortfarande fungerar. Eller om den är förrättis bort. Här känner jag någonting. Här har vi en liten kast. Jo, den funkar. Den tickar. Zooma in. 30 dagar. Det är 32. Hur mycket blir det? Det är mer än 30 dagar i julmust där den funkar. Såg man att den tickar? Ja. Va? Vilken kvalitet! Ja, men waterproof. Ja, men water resist. Det är inte fan julmust resist i 30 dagar. Mer än 30 dagar. Det ska dagar. De ha alltså. Casio. Den är som ny, den är typ renad. Den har blivit så här helt glänsig. Casio makes life better. Va? Yes, sådär. Nu är det dags för den näst sista burken. Och i den här, jag trodde det var pasta, men Victor sa att det var pommes frites. Och det här är helt sjukt. Vad har hänt med de här pommes frites? Okej, min första intryck av luften. Det luktar blandningen gott och gift. Alltså det är typ massa olja uppe på julmusten som från friteringen säkert. Undrar om det här kunde bra än så ska jag smaka. Åh, de är hårda. De är stenhårda. Va? Ja. Skojar du? Alltså det är... Det var inte hårt. Nej, det var inte hårt. Nu ska jag smaka på en pommes frites som legat i julmust i 30 dagar. Det gör jag med min klir. Jag gör det här för er. Mina barnbarn. Om mina barnbarn ser den här videon. Ja, först måste man ha en flickvän och så. Men om mina ser den här i framtiden. Det här gör jag för er skull. Det här är för forskningens skull. Då kör vi! Alltså, du kör alltid med uppen mun. Nej, det går inte. Jag försöker. Det smakar bröd. Nej, det smakar bröd. Ta astort bröd! Wow, det är ju farligt. Bara smaka själv för att se om jag kan tugga det här med stängd mun, Victor. Vad får jag igår den testar? Ja, ingenting för det här... Jag täppt i näsan på köp av den också. Noll igår den testar. Fy fan, jag svettas. Jag svettas. Nu är jag varm. Nu var det jättevarm. Vänta, jag har varit jättevarm.
Jag vet inte om det är dräkten kanske. Det sjuka med det här är att vi vet ju inte vad vi håller på med. Det här skulle kunna vara en farlig kombination. Ja, nej, det kan vara något bra. Det här kan ju vara botemedel mot så här, psoriasis eller någonting, jag vet inte. På riktigt, alltså vi vet ju inte vad vi håller på med. Det här är ju utöver våra vetskap, kunskap. Det är typ att ha lis, så att säga. Halfritering. Det här är som Area 52. Och sådär, nu har det blivit dags för sanningens ögonblick. Den tionde och sista burken. Vad kan vi ha i den? Vi gör ett smakprov här framför oss. Så här ska en Stan Smith-sko se ut. Och nu kanske ni undrar hur den här skulle se ut efter varit 30 dagar i julmust. Mer än 30 dagar i julmust. Jo, det ska vi ta reda på nu. För bakom mig här har jag... Alltså den har... Det är möglar här i. Alltså zooma in på möglar liksom. Ser du att det är grönt uppe på julmusten? Vad fan har du gått i? Ser du? Alltså det är ju mugglar. Det är inte bra alltså. Det är lugnt. Men du lovade att köpa nya skor till mig va? Alltså kolla allt ludd. Alltså det är som en jävla luddbo. Det låter som en stan. Okej, vad ska jag ställa? Jag kan inte muggla hela bordet på riktigt. Vi måste ha någonting att ställa. Skitsam. Vadå skitsam? Det här borde jag äta på. Men du äter väl på en tallrik eller? Det som ska bli spännande att se nu är när jag tar upp skon. Kommer den ha färgats? Det ska vi se nu. Åh, mögla släpper inte skon. Kolla. Åh, vad hänt? Vad är det som har hänt? Jag tror den kommer bli snyggare till skon när man var inne. Viktor, så kan man lukta. Åh, det här är inte bra. Det här har jag haft i min lägenhet i över en månad. Jag spyr nu igen. Åh, vad äckligt. Åh, vänta, det luktar ju. Ja, det luktar ju, fy fan vad äckligt. Nej, ställ den inte på bordet, Jag sa ju det till dig. Åh, fy fan. Och kolla här i, det bor ju någonting här i. Sugligt. Vet du hur mycket tyngre den är? Är det som mellan din och min, eller? Gärna kanske. Nej, stoppa. Nej, vänta, vad luktar det? Ska smaka? Ska jag smaka på den här? Vad får jag med att smaka på den här? Någon sjukdom säkert. Ja, det är inte bra. Nu har vi i alla fall svaret på vad som händer om man lägger en Stan Smith-sko i julmust i 30... Hur många dagar blir det? Lite mer än en månad. Och det var det här som hände alltså. Fy fan. Jag har sett att jag spår. Alla känslor på en gång. Och sådär, det var allt för den här videon. Och nu har jag inte bara ny kunskap, utan jag har också... Nya sjukdomar så. Det kliar. Jag blir hes som fan också. Och jag hoppas att ni har lärt er på nytt idag. För jag har... Inte jag gjort, men det var kul i alla fall. Och det är det som räknas här i livet. Och ha kul! Jul! Snyggt! Som det är snart. Ja. Och vill ni se mig pröva lägga andra saker i någonting i 30 dagar, så kommentera vad ni skulle vilja se, så kör vi. Alltså det är spännande jobbigt att vänta bara. Det är som att vänta på att få barn lite. Kanske inte riktigt likadant, men det är, ni förstår tanken. Det är kul. Va? Vad fan snackar du om? Jag vet inte, bullung. Och veckan kära, för det är inget mindre. Vänta, Victor. Alicia Bandia. Grattis Alicia, och vill du ha kära allt behöver göra. Prenumerera, få något inslag igen och lämna en liten like på den här videon. Så får ni ha det riktigt bra. Så ses vi på söndag. Ha det bäst, ciao.